Hej och välkomna till en ny video och idag tänkte jag visa hur jag gör mina intros. Som det första jag alltid gör är alltid, om jag redan har laddat ner fonten så jag ändrar det. Men ni går in på en hemsida som heter dafont.com så ni kan ladda ner era fonts. Söker vi efter typ blinkform, för det är en ganska bra. Sådär. What the heck? Det var inte så bra. Vi går till den här saken här och sen så... Ja, så hittar ni någon sak här. Ni kan välja typ Fire Ice här. Typ, ni kan välja... Jag tar den här Icebox och sen så trycker ni på Download. Sen så kommer ni in. Så får ni en sån här mapp när det är färdigt. Ni kryssar Safari. Ni går in på den här. Och sen så tar ni den TTFN, vänta. Okej, förlåt, min mormor kom in där. I alla fall. Då så kommer ni in här. Sen så står installera typsnitt. Så klickar ni där. Men jag tänker inte göra det för jag har redan ett. Då kommer det stå sen att det är färdigt. Okej. Sen när det där är färdigt. Okej. Nu ska vi på iMovie där jag redigerar dem. Ja. Då går ni in här. Nu tror ni att det kommer bli så här värsta nubia introt. Jo visst, ni kanske tycker att det är nubigt, men den har i alla fall sync. Så ja. Sen när ni är inne på iMovie, jag ska delete allt det här. Så kan ni gå in på Safari igen. Och så gå in på givemefreeart.com typ. Och trycker ni på download. Då kommer ett chip som kommer heta Vortex. Men det är inget virus. Det är inget virus i alla fall. Och sen... när ni är här. Så allt här kan vi faktiskt radera. Okej, nej, det gick inte. Okej, sen när det är här så tar ni in någon bild som ni typ tog från den här hemsidan. Jag har länken in the description. Så här ser bakgrunden ut. Nu vill jag såklart ha någon musik till, annars blir det inte... World best, någonting. Så då tar vi... vi tar den här. Vänta, vad fasen är här? Okej. Så tar vi den här. Vi drar in den. Och sen så, när ni är här... Ska jag zooma ut det jag kan. Sen så ta bort det. Vänta. Sen ska jag ta bort det första i droppet. Och så nu blir det... Ja, nu vill jag såklart ta en text. Annars blir inget intro. Så först tänker jag ta pop-up texten. Så då tar vi den där. Nu kan vi zooma in mer. Okej. Och så ungefär här ska pop-up-texten sluta. Så då trycker ni på Shift-Command-S. Och så split-klipper den där. Sen så trycker
trycker ni där och trycker på backspace-knappen. Så att den åker bort. Vänta. Så. Nu åkte den bort. Okej, nu. Så. Ska ni hitta er font. Den. Ja. Och då så. Okej. Och då så skriver ni in er text här. Vad ni vill att det ska stå. Så jag skriver. Tutorial. Och sen så markerar jag allt det här. Högerklickar. Eller ja. Och så markerar ni det. Och så går ni in här. Och så går ni in här. Och så kan man visa typsnitt. Och sen så när ni är här. Så ska ni leta efter eran sak. Efter eran font. Och den ligger alltid här. Det är bokstavsordningen i alfabetet. Så ni kan nog hitta den. Jag måste bara hitta vart alla G är. Här. Där. Okej. Så, och nu så lägger jag den här. Så det blir lite så snyggt typ. Så vi är bara... Så... Och så. Och så hur blir själva synken nu? Då tar vi den här texten som kommer framåt. Och så drar ni in den. Och sen så tar ni, drar dit. Okej. Okay. Och sen så ändrar allt det där till tutorial. Och sen så markerar vi allt det här. Och sen så tar vi den här typsnittet igen. Och så tar ni färgen på bokstäverna. Så ja, det är bara så här. Och shit, nu markerar jag två. Jag kan vara så. Så. Okej, men nu kommer vi till självaste synken. Så nu blir det så här. Okej. Okay. Så den här var lite... Nu ska jag ungefär där. Men den här... Den här här måste vara lite kortare. Så att den blir bättre. Okay, lite längre för annars kör man inte hela pop-upen. Lite till. Bara pyttelite till nu. Typ så... exakt så mycket. Så ska jag få 9 sekunder. Så ska jag göra den här lite större här. Så jag tar den här. Ja. Så nu. Så ska ni titta här. Ska ni se att det kommer så här vågor och saker. Där nere på musiken som ni har tagit in. Och då kommer självaste synken. Så det kan gå Shift Command S. För då blir det så här. Så liksom. Då kommer den framåt. Och bakåt och sånt. Så då så gör ni sånt här. Bara. Och så kan vi också göra den där. Bara för att den blir för lång. Nu blir det så här. Så ni kan se att den blir mycket bättre. Och så Shift S. Och Command Shift S. Och så fortsätter ni göra så här. Så nu är det bara så. Oj. Så. Så, och sen så tar vi den och lägger den. Vad fungerar det här inte då? Så. Och nu har det blivit så här. Så. Och sen så kan vi faktiskt inte ut lite längre här. För det blir ganska långt
tråkigt, om man ska säga. Och sen så. Och nu. Vi kan ha lite så här längre musik typ, så den blir typ där. För då blir det också. Och ja. Sen när ni ska spara så trycker ni på arkiv. Dela fil. Nästa. Och så ska den här heta, inte min film, utan den här ska heta Test Sync Intro. Okej. V. Typ 1. Och sen när vi här så trycker ni på, eller så väljer ni vilken fil ni ska spara på. Jag har valt intro Teotihuorel. Förut hette jag Teotihuorel, för det var ganska länge sedan, men ja, sen. ganska länge sedan. Men nu trycker ni på spara. Och sen så, shit. Och så ska ni inte stänga av den än, utan ni ska vänta tills det kommer en sån här notis här. Så här delningen är färdig, bla bla bla. Men det var allt för denna tutorialen, så ja, hej då. Där ser ni där, delningen är klar. Stäng. Men ja, det var allt för denna video, så hej då.